Nästa inlägg har skickats av Osvaldo Paya Sardinas. Den skulle läsas av Centro Internacional Demócrata Cristiano. Det är ett centrum som just nu inte har möjlighet att läsa detta inlägg. Så då ska vi gå över till den tredje som har skickats av Belinda Salas Tapanes, som är ordförande i Federación Latinoamericana de Mujeres Rurales i Flamur. Miriam Cristina Eden, som är aktivist för mänskliga rättigheter, ska läsa den. Kan ni höra vad jag säger? Ja. Det är kvinnor som arbetar visioner och Flamur för demokratin på Kuba, av Belinda Salas Tapanes, ordförande i Federación Latinoamericana de Mujeres Rurales, lantarbetarkvinnor i deras federation på Kuba, och kapitel Kuba heter inlägget. Den oberoende medborgarrättsrörelsen är något som verkligen finns på Kuba idag. Det är just det civila samhället som på ett exakt sätt beskriver hur de krafter är utformade som kämpar för att få till stånd en demokratisk förändring och få till stånd demokrati på Kuba. Såväl politiska partier som oberoende press, organisationer för försvar och övervakning av mänskliga rättigheter, liksom bibliotekarier, läkare och aktivistgrupper inom alla områden i samhället på den ö där vi bor. Det är en rörelse som finns överallt i varje hörn av landet, en medborgarrörelse, för att den söker inte våldsamma metoder för att genomföra sina verksamheter och för att hålla sig fri från kontroll av den härskande regeringen. Federación Latinoamericana de Mujeres Rurales, Flamur, är med i denna oberoende medborgarrörelse. Flamur grundades inne i Kuba av lantbrukarkvinnor för demokrati, och den har haft stor, Magdalena Hidalgo, som har haft stor framgång i utlandet. Sedan har den utvecklats till Flamur tack vare den strategiska vision som vår grundare hade, som kom på att man måste knyta rörelsen till våra jordbrukarkvinnor för att kunna erbjuda större tyngd och relevans i våra ansträngningar för att få ett demokratiskt Kuba. Och denna är den strategiska visionen, hur vi arbetar för att uppnå detta mål, som kännetecknas av Flamur inom den oberoende medborgarrörelsen i vårt land. Ett bra exempel på denna verklighet har varit kampanjen med samma mynt. Allt sedan den lanserades i juli 2006 så har vi börjat utforma planer och specifika mål för denna kampanj. Och för att kunna uppfylla dessa i enlighet med våra resurser och med den flexibilitet som man måste ha när man arbetar på en omgivning som yttrar så stort förtryck som det som härskar på Kuba. På mindre än ett år kunde vi överlämna 10 738 namnunderskrifter till Assemblea Nacional Popular, och följande år kunde vi lägga till ytterligare 10 038 som överlämnades till den så dåligt kallade parlament och Cubano. När vi kom begav oss ut för att hämta in dessa, för att samla in dessa underskrifter, och när vi kom i kontakt med kubaner på gatan, så förstod vi hur effektiv vår kampanj hade varit, eftersom den befann sig utanför retoriken, den som är fundamentalt sett officiell, eftersom de svarade på en konkret efterfrågan som kunde identifieras och som hade stort stöd, stor förankring bland folket. Bland de bästa inrättningarna i vårt land. Det är detta som har karakteriserat vårt arbete och som har gett oss
det mänskliga kapital och sociala kapital som vi nu åtnjuter idag. Flamor kan nu räkna med 1223 kvinnor i de 14 provinserna. Och speciellt Isla de la Juventud i den kommunen som kanske representerar det allra mest vittgående nätet av aktivister. Vi har kunnat uppnå detta på grund av vårt arbete som vårt ledarskapsarbete som vi har kunnat genomföra på olika nivåer i landet, och vi arbetar inom olika kapitlen i linje med vår strategi, våra strategier. Den här nivån för att kunna arbeta har gjort det möjligt för oss att på ett framgångsrikt sätt kunna inleda den tredje fasen som heter La Misma Moneda, där vi har genomfört mer än 30 aktiviteter på restauranger, apotek i 7 av de 14 provinserna i landet. Och vi har då följt en modell för rörelsen för civila rättigheter som man hade i Förenta Staterna när den svarta befolkningen i södern krävde sina rättigheter. Vi kräver att vi ska få rätt att betala med samma mynt som vi betalas, som vi får våra löner, för att kunna visa befolkningen att det är möjligt att kräva sina rättigheter när man är organiserad runt de frågor som otvivelaktigt har en social karaktär. En annan viktig del av vårt arbete består av att stödja de sektorer som är mest sårbara. De unga, båda könen, som är prostituerade. Våra delegationer i de olika provinserna har workshops för unga, för ungdomar, som för att de ska kunna övervinna dessa svårigheter, att de ska kunna lära sig yrken, tillklippning och tillskärning, sömnad och med flera andra yrken. Och sen hjälper vi också olika familjer med de intäkter som vi får från de olika mikroföretag som vi har kunnat starta. Framförallt när det gäller sömnad och textil. Flamor kämpar inte bara för detta, utan vill också erbjuda alternativ i det dagliga livet till de personer som vi har kontakt med. Vi predikar, vi agerar i linje med de principer som vi har, att den nuvarande politiken, den saknar mening. Det gäller att höja livskvaliteten för människorna. För att sammanfatta, vårt arbete genomförs i tre fundamentala linjer: kommunikation och strategi. Och vi kan ge folket en, göra så att det blir meningsfullt för dem att kunna verkligen kämpa och ta tillvara sina rättigheter som medborgare. Och denna kraft är något som kan driva fram vår strategi för att kunna uppnå konkreta mål för befolkningen. Som en del av denna vision så arbetar vi tillsammans med andra organisationer på plattformen för mänskliga rättigheter för att nå den möjligaste kraft utan att vara våldsamma. För att fri tillgång till internet, rörelsefrihet, att man ska ta bort utrese- och inresetillstånd som nu finns, och att de medborgare som bor de mesta delarna av ön ska kunna bo i andra delar av landet. Rätten att inneha egendom, frihet åt de politiska fångarna och betala med samma mynt. Vi tycker att det har en stor potential, dessa ansträngningar, och det gör att vi kan arbeta närmare befolkningen. För att det inte är någon politisk organisation ens, utan det handlar om att kunna identifiera sig med befolkningen.